Väldigt mycket. Men det finns andra som firar ju 50-årsjubileum. Många av er här på scenen. Och det är också ett annat gebit. Ni jobbar hårt. Men det finns viss skillnad mellan ert jobb och mitt jobb. Och det jag tror att... Ja, jag har nog träffat tre statsöverhuvuden av de har gjort. Men jag har känslan av att ni har haft ganska mycket andra roliga saker för er. Kanske. Nej, det här är en underbar dag och eftermiddag tillsammans här. Och när man står här nu måste jag också tacka Stockholms stad. Som har gjort det här möjligt att bringa alla dessa artister tillsammans. För normalt, om ni tänker efter så är det alla solister egentligen. Men här har vi samlats tillsammans på den här scenen. Och jag tycker det är fantastiskt skoj att ni vill göra det tillsammans med Stockholms publiken som finns här idag. Ni är fantastiska. Samma som för er artister, som för mig att stå här uppe och se en fantastisk publik. Ni är underbara. Men det är inte bara det, utan också uppleva Stockholm. En eftermiddag sen sommardag, som det ändå låtsas att det är. Med tur med väder. Vacker väder, blåa, underbara svenska flaggan som vajar här. Och så har vi tryckt Stockholms slott i ryggen. Det känns väldigt, väldigt vackert och tryggt. Är det inte så egentligen? För att samla där så är det helt enkelt Sverige är fantastiskt.